Tjena! Tjena! Dämpa idag. Låta var cool. Skitcool. Jag skulle inte pluttkugg. Vad barnsligt. Så jävla barnsligt. Vad har vi gjort? Vi har varit ute och fotat i parken. Kommer upp bilder sen på hennes blogg. Och som ni vet, min blogg också, tror jag. Kan du inte blogga någonting här? Ja, men jag vet inte. Jag känner inte på det. Helt enkelt. Imorgon ska jag stiga upp tidigt. Vi ska gå ut med Bamse och Elvis klockan 8. Jag kliver upp. Jag ska stiga upp 7:15. Jag kliver upp 7:30. Jag ska upp 5:08. Jag tycker det är jättekul. Så han skriver webb. Webb. Nej, jag sa han, jag håller ju inte på. Det är en som håller på att skriva till mig. Va? Det är han. Men alltså, det är inte han som skriver nu. Jag gillar han verkligen. Fin kille. Det gör han inne ju. Men jag sa ju det tidigare. Han var ju inne, sa jag. Jag trodde du menade han. Vad? Så han. Alltså, trodde du att det var han som skrev nu? Nej. Alltså, nu loggar men ut eller vad? Nej. Så det är. Snart ska jag gå hem. Hos Linnea. Linnea Karlsberg. De som har kommenterat på min frågestund tycker jag ska kommentera mer. Kommentera mera. Och de som inte har kommenterat tycker jag ska kommentera. Du med. Jag ska. Och så skickar han inte någon vän. Vad skickar du? Jag? Är du dum eller? Nej. Jag ser mycket mygg när jag var i parken idag. Det är ett fett myggbett på foten. Små ögon jag har också. Jag går omkring så här och bara. Ja, tjena. Vad konstigt du är. Vad kan man säga då? Okej. Hej då. Sasha-bloggen. Det ser man ju i början. Hej då. Hej då.